Och nu kommer nästa spännande fråga. Det är nämligen att vi ska spela ett stycke Ellington från 1930 som heter Ring Them Bells. Och i vanliga fall brukar då Mats Engström traktera bells i form av stora rör som han har skurit av från reaktorn och liknande i sitt yrkesarbete. Men just den här gången har vi gjort en annan lösning på detta, ett litet experiment. Medtaget här finns alltså en... Han tar inte nu för puls, då får man alltid åka ut på golvet. Det är alltså ett kanske 100 år gammalt klockspel som jag råkar komma över ner i Småland från något gammalt missionshus. Det är alltså fått det, jag är inte stulen där, jag är inte gåva. Jag gärna poängtera. Ja, ring the bell. Woo!